Ja, här pågår alltså EU-kommissionens utfrågning av de politiska partierna. Hur ser de på EU? Vad vill de? Hur ställer de sig till några av de mest aktuella EU-frågorna? Jag som står här heter Cecilia Garme, jag är journalist. Med mig som min sidekick har jag Christian Danielsson som är chef för EU-kommissionen i Stockholm. Flera partier hade vi på förmiddagen och nu är det dags för Centerpartiet. Välkommen. Tack. Kerstin Lundgren som sitter i EU-nämnden och är Centerpartiets utrikespolitiska talesperson. En mycket erfaren parlamentariker. Hon har också varit i KU till exempel och vice talman dessutom. Mm. Men jag sitter som ersättare i EU-nämnden så jag är inte ordinarie där. Jag går in ibland. Men ska vi säga så här, du kan väldigt mycket om EU, Kerstin. Kan jag. Man har ju varit med ett tag. Ja, precis. Du, vad är det bästa med EU? Att EU har visat så många gånger att man är en kraftfull problemlösare. Det var kort och effektivt. Då kommer du nog gilla nästa inslag här. För nu ska du nämligen få några snabbfrågor. Mm. Du kan svara ja, nej eller kanske. Bör EU få fler medlemmar? Ja. Bör kvalificerad majoritet gälla för beslut om EUs utrikes- och säkerhetspolitik? Ja, i ökad utsträckning. Jag säger det inte rakt av, men i ökad utsträckning. Vi har ju sagt till exempel att vi vill ha det när det gäller mänskliga rättigheter, frågor om mänskliga rättigheter. Vi tolkar det som ett kvalificerat kanske. Kvalificerad majoritet, ja, men inte över hela fältet. Vi börjar steg ett. Ska Ungern vara kvar i EU? Ja, och det är viktigt att de då löser sina utmaningar när det gäller grundläggande värderingar. Men det är viktigt också att vi klarar att vara förenade i mångfald i EU. Vi kommer återkomma till detta. Ska EU ha egen beskattningsrätt? Nej. Kommer EU vara klimatneutralt 2050 som är målet? Ja. Kommer flyktingtrycket till Europa att minska? Nej. Kommer fler länder vilja att lämna EU som Storbritannien? Nej, jag tror inte det. Kommer EU-kommissionen någonsin ha en svensk ordförande? Ja. Det var ju du säker på. Ja, det är klart. Ja. Där föll något, men det var inte EU-kommissionen. Nej, precis. Den står här tydligt och stabilt. Men du, om vi tar det här då med den kvalificerade majoriteten, för det är ju en fråga där EU-länderna tycker lite olika. Mm. Vad behöver hända, tycker du? Då gav vi ett nyanserat svar där. Alltså, det handlar ju om att se att om EU ska kunna ta på sig en större roll när det gäller vad många förväntar sig av EU på den globala arenan. Och stå upp för de värden som utgör basen för vårt EU. Vara en politisk aktör och inte bara en ekonomisk aktör. Då måste man också ha förmågan att fatta beslut. Och vi har ju klarat av att fatta snabba beslut den här våren. Efter trycket från den ryska brutala invasionen av Ukraina. Och det visar vilken effekt EU kan ha. Inte bara ekonomiskt utan också politiskt. Och det har en betydelse inte bara i vår närmiljö utan det är också en global röst som då syns. Och därför hoppas jag att lärdomarna från vad vi har sett den här våren också skulle kunna skapa förutsättningar för att föra samtal i de här frågorna. Mm. Utan att i första hand varje gång fastna i det här med att vi slår varandra i huvudet om vem som är bäst inom EU-länderna. Du har jobbat främst med utrikes- och säkerhetspolitiken så vi ska gå direkt på detta med Ukraina som du själv tog upp. Din recension av EUs sätt att möta den ryska invasionen av Ukraina? Sen. Men stark när man väl kommer ur startblocken. Och det tycker jag ändå är starkt. Att man har lyckats samla ihop sig till snabba beslut. Både när det gäller sanktioner, när det gäller ekonomiskt stöd och när det gäller militärt stöd. Där har EU tagit positioner som EU tidigare inte har överhuvudtaget haft förmågan att göra. Och man har också
mäktat med att göra det tillsammans med andra vänner, om man så får säga. USA, Kanada, Storbritannien. Och det tycker jag också har varit positivt att EU i det här fallet, post-Brexit, har hittat en gemensam yta för att kunna agera när det gäller utrikes- och säkerhetspolitik. Nya medlemmar då. EU gav Ukraina och Moldavien status av kandidatländer till EU före midsommar. Det finns ju fler länder, finns redan flera kandidatländer. Ett annat land som har varit föremål för rysk aggression i Georgien. Ska man rangordna de här kandidaterna? Ska man ge någon företräde? Från vår sida så hade vi ju önskemål att vi skulle ge både Georgien, Moldavien och Ukraina kandidatstatus. Och det var ju en fråga som vi drev inför utrikesrådet, förberedelserna inför Europeiska rådets möte. Mm. Så drev vi på från utrikesutskottets behandling till EU-nämndens behandling, och vi fick en majoritet i EU-nämnden för att Sveriges röst vid utrikesrådet skulle höras och säga det vi ser. Att alla de tre länderna utsatta för rysk aggression och utsatta för ryskt hot om att bli en del av det nya imperiebygget för Putin, att alla de tre skulle få kandidatstatus, inte kravlöst, men kandidatstatus med krav. Men var det verkligen alla svenska riksdagspartier som tyckte så? Nej, det var det inte. Men ni tyckte så? Vi tyckte så, och vi fick en majoritet i EU-nämnden för detta. Och jag ställde också, eller vi hade också möjlighet att ställa kontrollfrågan, så att jag vet ju att frågan var uppe och även framfördes av vår EU-minister på allmänna rådet inför Europeiska rådet. Du, om vi nu pratar om EU i framtiden, arkitekturfrågor nästan. Alltså Macron gick ut på Europadagen och pratade om en konfederation, i praktiken ett EU med flera hastigheter eller en community runt omkring sig. Där länder som Ukraina och Storbritannien skulle kunna ingå. Vad tyckte du om hans förslag? Ja, det är ju inte en ny tanke. Och att Macron kom med det i det läget var ju inte kanske helt optimalt, om jag får säga min egen personliga uppfattning. Ja, säg gärna den. Ja, du gillade inte det? Nej, det var inte min favorit. Jag gillar Macron, men det var inte mitt favoritutspel från hans sida. Varför? Men jag förstår att det var en del i en diskussion kring hur man skulle förhålla sig till kravet som var väldigt, väldigt starkt och väldigt tydligt från Ukraina. För Ukraina inledde ju resan för kandidatstatus, och de följdes av Moldavien och Georgien. Och det var ju möjligen inte en helt lätt situation. Eller det var inte en lätt situation för EU-länderna att hantera. Men jag tycker att man klarade att fatta ett politiskt beslut som inte raserar grunderna för EU-medlemskapet. Därför det kommer med krav. Men däremot ge kandidatstatus som en signal till de ukrainare som så modigt offrar sig och beredd att dö för sin frihet, för sin rätt att få välja att bli en del av Europeiska unionen. Jag tror att få frågasätter det, men just det här med att ha en ring där... Men det skulle ju innebära att man bygger ett EU i flera segment eller i flera... A och B-lag kan man säga. Vi har haft den här diskussionen när det gäller EU eller euro. Mm. Och i grunden så tycker vi att alla ska vara medlemmar på samma villkor. Mm. Och att det är viktigt för sammanhållningen. Men vi är öppna och har ju varit öppna hela tiden för ett EU också i olika hastigheter. Så att den möjligheten ska kunna finnas. För vi har ju sett, och vår erfarenhet som är ett parti som ju har väldigt lång erfarenhet av att jobba lokalpolitiskt ute i kommuner. Och vi vet ju vilken betydelse det har att man har möjligheter att samarbeta och gå före för att utveckla idéer och för att utveckla lösningar. Och jag tror att den möjligheten måste också finnas inom EU, och att länder kan, så att säga, coalition of the willings, kan gå samman för att agera i olika frågor. Och jag tror att det är viktigt, och jag har argumenterat för det när det gällde sanktionsfrågorna till exempel, för att knyta an till en utrikespolitisk del.
hävdat att vi tillsammans med likasinnade skulle ha agerat för Magnitsky-sanktioner till exempel, för att trycka på i EU. Magnitsky-sanktioner var ju någonting som handlar om att man ska kunna pinpointa för MR-brott, men också för systematisk korruption och penningtvätt, som har varit en del av det som vid sidan om olja och gas har finansierat den ryska krigföringen och uppbyggnaden. Så det var en sån här sak som vi tyckte att man skulle ha försökt agera tillsammans med andra likasinnade. Du, EU har ju problem med sina egna medlemsländer. En del av dem uppfyller helt enkelt, efterlever inte medlemsreglerna. Vad tycker du om det här demokratilåset som har kommit på plats? Alltså kan du beskriva det först? Ja. Vi har ju kämpat för att man ska få till någonting annat än den så kallade nukleära punkten, att man måste kicka ut medlemsländer som inte lever upp till de grundläggande värderingarna. Mm. Köpenhamnskriterierna gäller innan man kommer in. Mm. Köpenhamnskriterier är numera plus. Men när man väl är inne så kan man bara hoppa jämfota över dem. Och där måste man få en annan ordning. Och det handlar ju till exempel om att vi har utbetalningar, att våra skattepengar inte ska användas till att undergräva vårt gemensamma värdebas, vår demokrati, frihet och rättsstat. Men är det det som händer nu då? Ja, alltså det har vi ju sett när man i Polen och Ungern agerar både för att stänga ner civilsamhälle, följer i Putins spår, gör vissa organisationer, även religiösa, nästintill omöjliga att verka, och hanterar rättsväsendet på det sätt som man gör. Mm. För vi är ju en gemensam rättsyta. Vi erkänner ju varandras utslag. Min fråga, blir de nu av med sina pengar? Det är ju om de inte agerar, vilket jag hoppas att de gör, i enlighet med vad som har krävts, så måste det få en effekt. Då måste demokratilåset slå till. Annars saknar EU trovärdighet. Så det låter som att du faktiskt vill ta ifrån pengarna. Jag hoppas att de ska förändra sig. Jag tyckte jag hörde, nu har jag inte uppdaterat mig på senast, men i en tidigare, för en tid sedan, så tyckte jag uppfattade att i alla fall Polen funderade på att göra justeringar i sin rättslösning för att gå EU-kommissionens krav till mötes. Men om man inte lyckas nå fram, så finns det nu ett demokratilås i utbetalningarna, så att det inte innebär att pengar bara betalas ut utan att man också lever upp till de grundläggande värden som faktiskt finns. Nu ska vi gå in på pengarna, för det är kris i Europa. Mycket att göra, det är inflation, det är krig, det är energikris och så vidare. Varifrån ska EU få sina pengar? EU är ju medlemsländerna och det är medlemsländerna som bestämmer budgeten. Och när EU behöver mer pengar? Och när EU behöver mer pengar så är det en fråga för EUs medlemsländer att komma överens och prioritera. Mm. Vi har ju tyckt att man kan prioritera om en del av EUs finansiering också, eller hur man budgeterar. Men vi har inte velat ge EU en beskattningsrätt. Nu kan det komma lite grann när vi pratar om det här med miljötullar och annat. Mm. Men i grunden så tycker vi att vi ska ha att vi inte ska införa en ny skattenivå. Okej, så i princip inte skatt. Kan man skatt, höja? Ja, men inte EU-skatt, utan från varje medlemsland. Ja. Kan man höja medlemsavgiften? Det var ju en diskussion som fördes inför förra budgetprocessen. Och det var ju en koppling också till att britterna lämnade. Mm. Och det var ju en tuff sits för EU. Mm. Men vad tycker Centerpartiet? Ja, i grunden har vi ju inte tyckt att vi ska höja medlemsavgiften. Därför det skulle vara att Sverige skulle ta en större del av notan. Och här har vi hållit en så att säga, vi har ju tillhört de här försiktiga länderna, inte alltid populärt, men det har varit en hållning, och den hållningen har vi kvar, att vi ska vara varsamma med de gemensamma pengar som vi använder i EU. Så inte höja?
Inte höja, det är utgångspunkten. Mm. Kan man behöva ta bort någonting som EU gör idag för att pengar ska räcka? Så är det naturligtvis, att man måste vara beredd att prioritera om. Sen kan man alltid diskutera när man går in på fonder och annat, hur man hanterar det. Vi har ju från vår sida sagt att vi till exempel vill ha en återuppbyggnadsfond för Ukraina. Hur ska den finansieras? Marshallplan. Mm. Och det kan ju innebära att man behöver skapa förutsättningar för nya resurser. Men att det blir starkare om man då bestämmer sig för att man gör det tillsammans än att man gör det, så att säga, var och en från respektive land. Mm. Så det är ju möjligheter att föra extra resurser för specifika ändamål. Mm. Till exempel en Marshallplan för Ukraina. Just det, som kan lånefinansieras då? Ja, av. Den diskussionen är ju alltid en fråga. Därför vi har ju så att säga den här återstartsfonden, som ju har varit en diskussion där vi ville ha mer av en annan lösning än lån. Mm. Många vill ju ha väldigt mycket lån. Mm. Men vi hade ju en annan hållning. Just det. Men här är det ju en diskussion som vi måste föra. Men jag stänger inte dörren för att tillföra resurser för specifika ändamål. Mm. Till exempel för återuppbyggnad av Ukraina. Det var ett tydligt svar. Du, flyktingfrågan. Mm. I den inrikespolitiska diskussionen så har ju Centerpartiet profilerat sig som ett gallparti, som man säger, grönt liberalt och så, och inte ett tandparti på den här berömda skalan. Så ni är mindre restriktiva mot flyktingar, andra är mer restriktiva. Är det här någonting som syns även när ni diskuterar Sveriges position till EU-förslag? När ni pratar med regeringen till exempel, eller när ni sitter i EU-nämnden? Vår utgångspunkt är ju alltid att asylrätten ska gälla. Mm. Det är, tycker vissa, är att vara väldigt generös. Men från vår utgångspunkt så ska asylrätten gälla, och det är basen. Sen har ju vi en hållning som är ordning och reda också. Vilket innebär att får man asyl så ska man få stanna. Får man inte asyl så ska man inte stanna. Och att det är den hållningen som ska gälla naturligtvis. Och den individuella rätten till att få sin fråga prövad. Men på EU-nivå så har ju vi haft en likartad hållning, och den är ju brett stöd för egentligen att försöka se att få till en gemensam lagstiftning som ersätter Dublinförordningen för att vi måste kunna klara att upprätthålla det som är en av de fyra friheterna, nämligen den fria rörligheten inom EU. Det där har ju varit väldigt svårt för EU, men man har ju nu i alla fall haft en uppgörelse, nått ett resultat bara här om veckan. Ja, Macron har gjort en insats. Macron har gjort en insats. En frivillig överföringsmekanism har man ju då bestämt sig för. Men Sverige har valt sig att stå utanför. Ja, varför det? Och den frågan vågar jag inte, den har jag sökt svar på, men jag har faktiskt inte fått svar på den frågan. Så jag uppfattar att den frågan har inte, riktigt hur den har landat vågar jag inte svara på. Borde Sverige vara med? Borde Sverige vara med? Alltså det rimliga vore ju att man, om man verkligen vill ha en sån här överenskommelse, så borde det rimligen Sverige vara en av de som deltar. Mm. Men jag måste också säga delvis pass i den, eftersom jag har knackat på dörren. Hos regeringen? Jag har knackat på dörren hos kunskaparna på de här området som är ansvariga. Mm. Men jag har inte fått fram faktaunderlaget, så därför kan jag själv inte heller utifrån personlig uppfattning säga du eller bä riktigt i den frågan. Men grundhållningen måste ju vara att vi behöver vara med och söka de här överenskommelserna. Mm. Sen var det väl möjligen då att det är frivilligt och att det inte är så att en omfördelning i stort. Mm. Men man måste försöka, vi måste ta steg på vägen så att vi kan hitta lösningar. Vi tror ju till exempel att det kommer kanske vara en av de frågor under det svenska ordförandeskapet som måste landas.
Men det här är ändå hur man ska ställa sig, om man ska ställa sig innanför eller utanför en sån här uppgörelse. Är det någonting som kommer påverka era förhandlingar efter valet om ni skulle samarbeta med Socialdemokraterna? Den kommer att påverka förhandlingarna i EU-nämnden alldeles oavsett vem som sitter i regeringen. Mm. Och det är klart att här behöver vi se... Ja, det är inte en fråga som är avgörande för om ni ska samarbeta. Samarbete hit eller dit. Vi samarbetar ju är ju beredda att samarbeta med många, men inte med ytterkanterna. Mm. Så det är inte SD-modellen som ska vara tongivande i den här, och det är inte vänstern heller. Vad tycker du om S, när vi är inne på den här frågan, vad tycker du om Socialdemokraternas förslag med återvändande center vid flygplatserna? Ja, det var ett nytt förslag som kom alldeles nyligt också, vad jag kan påminna mig att jag läst bara de senaste veckorna. Men det är ingenting som man ska avvisa. I grunden så är det ju bra om människor inte behöver sitta och vänta och få ett hopp om det är klart att man inte har chans. Mm. För det är ju det som är utgångspunkten. Kan man redan från början, och det har vi ju varit en del av EU-diskussionen också, kan man redan från början se att det här inte är en framkomlig väg, du har inte några förutsättningar att få asyl, då är det klokt att du inte kommer in i något system, utan att du snabbt får återvända. Vi hade Sverigedemokraternas Martin Kinnunen här på förmiddagen. Han tycker att EU ska sluta betala Turkiet för att ha kvar flyktingarna hos sig. Vad tycker du? Ja, vi har ju gjort en överenskommelse, och det är ju en gemensam överenskommelse som har gjorts från EU. Och jag uppfattar att det finns en bred samsyn, inte bara när Angela Merkel var kansler i Tyskland, utan att det gäller fortfarande, så att säga, en bred samsyn om att det är en lösning. Tror att det vore oklokt att börja den diskussionen från EUs sida nu. Men det är ju en EU-överenskommelse. Några snabbfrågor. Ryssland eller Kina? Det ena eller det andra? Ja, du, den kommer jag inte att acceptera och svara på. För det är två auktoritära stater som följer varandra. Så det är verkligen bill och bull. Pest och kolera. Ja, det är både pest och kolera. Mm. Majoritetsprincip eller enhällighet? I EU-systemet som helhet, majoritetsprincip. Men utrikes har jag ju sagt redan att jag... Ja, det har du. Mm. Ja, precis. Men det är komplicerade saker här. Det är ju lite olika beslutsregler på olika håll. Ungern eller Polen? Ja, det blir nog i det här läget Polens stora insats för Ukraina som fäller avgörandet för Polens del. Mm. Gryningsräder eller nattmanglingar? Oh, ja, nu, nattmanglingar är väl spännande. De har jag varit med om många. Ja. Jag har till och med haft såna här nattmanglingar när man sovit på golvet. Några pass. Ja, i riksdagen? Nej, inte i riksdagen då direkt. Jag har haft nattmanglingar där också, men det har varit i andra sammanhang. Ja. Ja. Gryningsräderna är ju också någonting som... Ja, men gryningsräderna är inte... Det, där är inte du med. Nej, där är inte jag med. Det är alltså den effektiva konkurrenspolisen, kan man säga, i EU som övervakar saker. Du, vi ska fortsätta om EUs roll i världen. Hur ska man komma framåt? Det kom ett initiativ som heter Global Gateway i vintras. Mm. Mm. Vad är det? Ja, nu ställer du mig på en kuggfråga här som jag inte riktigt... Ja, absolut. Det är det här som man kan säga är en respons på Kinas... Belt and Road. Ja. Och det handlar om att mobilisera resurser som kan användas av våra partnerländerna, framförallt i Afrika, för investeringar. Så var det. Och att det är ordning och reda i de investeringarna, så att det inte är korruption och det inte är offentlig upphandling som inte fungerar. Så var det. Det är rätt. Det borde jag ha kommit ihåg. Men i grunden så är det bra att EU också ser. Sen är frågan om finansiering, för det är ju också en del av den diskussionen då, hur man hanterar detta. Biståndspengar. Och dylikt som ska vara bistånd och inte någonting annat.
Men i grunden så behöver vi skapa andra möjligheter för länder, inte minst i Afrika, men kanske också Asien, så att man inte blir fast i det kinesiska greppet. Mm. Vi måste frikoppla också där. Nu ska du strax få byta några ord med Christian, men först så ska du få ett plakat. Oj. Att skriva på ett budskap eller en paroll från Centerpartiet i EU-perspektivet kan man säga, men inför det svenska valet i höst. Kommer du vara ute mycket i valrörelsen? Det hoppas jag. Kerstin är ju specialist på just de här frågorna. Nu får du se, nu ska vi hålla upp det. Här har vi kameran. EU för vår säkerhet och klimatet. Mm. Tack för det. Christian, vad tänker du på? Christian, förlåt. Vad tänker du på när du hör Kerstin? Nej, men Kerstin är ju en kännare av utrikes- och säkerhetspolitiken, och därför är det inte förvånande att fokuseringen blir på det som ju är en stor ödesfråga för Europa just nu, nämligen Ukraina-krisen. Och jag tyckte det var spännande var, Kerstin, det här, dina tankar om att hitta vägen fram för att kunna få de nödvändiga resurserna som kommer att krävas för att också efter krigets slut stödja Ukraina. Och det vore spännande att höra lite mer om hur du ser det där och också hur du ser samordningen av det. För sannolikt behövs det att olika komponenter sätts samman, Amerika, Världsbanken och IMF och de andra. Sen var det intressant tycker jag också när du tog upp värderingsfrågorna som ju är viktiga. Och i våra tidigare diskussioner så har de kanske inte varit uppe lika mycket, men du var väldigt tydlig på att de var väsentliga. Och då kopplingen också till framtida medlemskap för EU-medlemsländer. Och sen det tredje tycker jag var spännande också när du där diskuterade frågan om olika hastigheter. Var ska Sverige vara? Det är kanske en fråga då. Mm. Det är ju en spännande fråga därför att Sverige är ju inte del av euron. Och den är ju en viktig fråga naturligtvis, hur man löser finanspolitiken i EU. Och där har vi ju ambitionen att ändå finnas med och att vi har möjligheter att ha samråd när det gäller detta. Och det är viktigt för EU som helhet. Sen är det naturligtvis så att när vi gick med i EU så såg vi framför oss att vi skulle vara en del av EU fullt ut. Och i grunden tycker jag ju att vi bör ha det som ambition. Att vara, som vi sa en gång i tiden, tillhöra den inre kärnan. Så jag ser inte att Sverige ska vara så att säga i någon ytterkant. Men min bild av ett EU i olika hastigheter är ju då ett EU där man samarbetar lite olika i lite olika konstellationer. Så det är inte den här ringen av så att säga förorter till EUs centrum som jag ser framför mig. Jag tror inte att det vore nyttigt heller, för det skulle skapa väldigt stora konflikter i ett redan relativt polariserat EU. Så därför är det viktigt tror jag att vi klarar att hålla ihop EU. Men också med den insikten om att länder har lite olika intressen därför att man befinner sig i olika lägen och kan göra så att säga samarbeten över gränserna i vissa frågor, och det måste vara okej. Precis som att euron är okej att alla inte är med. Men det ska inte vara så att man stänger dörrar till andra, att man utestänger eller utesluter, utan det måste vara ett samarbete som i grunden också är inkluderande. Skulle du säga att Sverige är redan i någon gemenskap med några andra medlemsstater på något område där man går lite längre? Ja, vi har väl en del som vi har, fast vi har ju hamnat i ett litet så här
osäkerhetsläge när Brexit blev ett faktum. Mm. För vi har ju varit väldigt nära Storbritannien, inte minst som frihandlare och också värderingsmässigt i mångt och mycket. Den liberala historien har ju sin bas i Storbritannien. Mm. Så att där finns en gemensam syn och fanns en i EU som var väldigt viktig. Mm. Sen vill jag ju säga då att vi samarbetar bra med, vi har ju mycket nära samarbete i Norden men också med Holland. Våra baltiska grannar, när det beror lite grann på vilka frågor det är. Mm. Och det tror jag är också viktigt att försöka se vilka frågor ska vi jobba tillsammans med i olika sammanhang. Och där behöver vi möjligen hitta sätt att också hitta kontaktytor lite längre bort. Mm. För att jag tror att det är nyttigt. Fler kontaktytor, fler grupper Sverige kan vara med i på ett inbjudande sätt. Stort tack Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Nu ska vi byta om här på scen kan man säga. Då var vi klara. Då är vi helt enkelt klara. Ibland tackar jag för mig. Ja.